Nu ska vi göra ett besök här i en lokal i centrala Kalix. Här ska ni få träffa Anna Waller. Hon hjälper andra människor som behöver hjälp och hon lägger ner oerhört mycket ideell tid för att hjälpa till. Ja, Anna. Hej förresten. Hej. Hur går det? Hej, det går bra. Det är lugnt. Du, det var lite grejer här. Ja, här har vi mycket som har kommit in. Jajamän, nu ramlar det in massvis. Har du märkt en ökad trend att du vill skänka saker med anledning av det som händer och sker nu i vårt närområde? Ja, absolut. Nu är det ju en puckel liksom. Nu vill alla vara med och bidra och det känns jätteskönt att vi är flera som hjälps åt. Den här lokalen har jag ju nu haft i 1 år ungefär snart och gjort, som du säger, insamling till både nyanlända och nysvenskar. Men just nu så drar det ihop sig till att det kommer fler flyktingar från Ukraina främst. Har du redan nu samlat ihop förnödenheter till de som har kommit från Ukraina till Kalix kommun? Det har jag gjort och vi har hunnit dela ut lite grann och det kommer åka fler leveranser ikväll. Bland annat då till Morjärv där det finns, vad vi vet, en stor familj. Ditt engagemang kring de här viktiga frågorna? Jo, det är ju ett engagemang och jag började ungefär det var hösten 2020 som jag började med det här. Jag hade opererat foten och min mamma var föräldraledig och jag hade en del tid över. Och då började vi med den här insamlingen lite smått och sen har det spridit sig. Och jag känner att det är svårt att sluta nu. Och det finns ett stort behov helt enkelt så att man vill gärna hjälpa till. Det är kvällar och det är helger och sådär. Sen har jag ju lite hjälp. Jag står inte helt ensam med min mamma till exempel som är pensionär. Hjälper mig också att sortera det kläder och sånt som kommer in. Så vi gör så gott vi kan. Vilket stort hjärta ni har, tänker jag. Ja, min mamma och hennes sambo har lärt mig att man ska vara snäll och dela med sig och ta hand om andra. Om vi tar det som då är aktuellt just nu med de flyktingar som är i Kalix kommun men också är på väg. På vilket sätt kan man hjälpa till? Ja, jag tar ju gärna emot gåvor och i den här lokalen där vi befinner oss nu kan man inte lämna någonting utanför utan då får man ta kontakt med mig på något sätt. Jag har ju lagt ut både mitt mobilnummer och sen finns jag ju på Facebook. Så kommer vi överens om hur och var man kan lämna. Då har jag andra adresser här i Kalix som man kan åka och lämna på dygnet runt i princip. Så vi tar emot egentligen allt som folk vill skänka. Vilken uppmaning har du då till de som vill skänka för att det är väldigt många som vill göra det? Vad bör man tänka på? Precis. Det som är nu är ju att det kommer väldigt mycket samtidigt. Så vi har ju mycket som vi fortfarande inte har hunnit gå igenom. Vi jobbar på här och går igenom allting som har kommit in. Så att det är väldigt tacksamt om det är såklart helt och rent, inte trasiga grejer, inte fläckiga grejer och så vidare. Det kommer en del sånt. Ibland så har man kanske bråttom när man plockar ihop sina grejer men att man är noga med det så att vi får liksom bra grejer. Och sen att det gärna är storlekssorterat så är det mycket lättare sen när vi ska ta hand om det och sortera det. Ska du visa lite grann hur det går till då när du får in en sån här säck? Ja, men alla plagg ska gås igenom ett och ett. Jag tar upp dem och kikar på dem. Ser bra ut. Kastar jag dem bak här på soffan. Och då har vi min mamma som kommer hit sen och storlekssorterar här och hjälper till. Lägger in det. Så att vi har en ordning backstage. Och här får ni nu se oordningen. Så ja, vi tar upp och vänder och vrider och ser om det är liksom trasigt eller... Om det är trasigt då eller lite skitigt och sådär, vad gör du då? Om det är lite trasigt och lite skitigt får man värdera det kanske till plaggets funktion i övrigt. Om det är en jättebra overall som har en liten nötning eller liksom så här, det behåller vi ju. Men är det lite mer använt och det kanske inte liksom fyller sin funktion så bra så tänker man att då skickar jag det på utlandet, alltså bistånd till utlandet. Gör du allt det här själv tillsammans då med som du säger, din mamma? Ja, det stämmer. Precis, och sen har jag en familj som backar mig också. Hade jag inte haft en familj som backar mig så hade det aldrig funkat heller. Ja, det är fantastiskt. Här har jag fått handskar idag från ett företag i Kalix som har skänkt de här. Det händer även att företag kontaktar mig för att nu sprids det ju lite grann och folk vet vad jag håller på med. Häromdagen fick jag en väldigt massa fina lampor från ett annat företag i Kalix. Jag nämnde inga namn, men jag har även fått kläder som de har sorterat ut på en del affärer. Nya kläder. Så det. Men den gången då, jag menar nu kommer ju de här kläderna hit och ni sorterar och sedan för att de då ska komma ut till de som behöver det, hur funkar det?
Då är det ju så att det kan vara lite olika. Jag har ju bland annat kontakt med andra volontärer, till exempel i Morjärv och Töre. Ibland åker jag dit själv, men till exempel vet jag nu att den familjen från Ukraina på 10 personer som finns i Morjärv är det då en kvinna som har varit och träffat 2 gånger och hon har fått en lista på sånt som de har skrivit ner att de behöver. Och då har jag lagt ut den listan till exempel på Facebook och sen försöker jag också gå igenom och se vad som finns här i lokalen. Jag packar ihop och när hon åker på sitt nattjobb till Kalix ikväll, kvinnan som bor i Morjärv, så tar hon med sig de här grejerna och för tillbaka dem till familjen.